säga, Peter. Nej, jag måste. Oj, titta här! Magnus Svensson kliver fram! När det behövs som mest, det är kvitterat! Ja, kan ni tänka er, han gör mål här också. Första gången i matchen som han tar det här direktskottet på kanten, och det har vi sett prov på många gånger under säsongen att när han gör det så har han ett riktigt bra skott. Och de stora namnkunniga spelarna kliver fram när det behövs som mest. Magnus Svensson 3-3. Mycket starkt av Varberg. Ja, men det jag tänkte säga innan egentligen, Chris, det var det, så som det har varit många gånger i det här slutspelet, som sagt, man skapar, motståndarlaget skapar många chanser på Täby, klara chanser. Men det är så oerhört svårt att göra mål, så sticker Täby upp i en enda chans kanske, och det är mål direkt. Kontringsläge här som är riktigt bra för Varberg. Oh, nej, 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 nej. Magnus Svensson igen! Det är 4-3! Och det går 18 sekunder mellan målen. Det blir en spelvändning. Man släpper ut den. Och återigen så väljer Magnus Svensson att nypa direkt från sin högerkant. Och han har ju ett grymt skott därifrån. Här är otroligt. Denne Svensson. Alltid bäst när det gäller. Han har i princip varit osynlig hela matchen. Så man kan ju fråga sig varför han ska vänta så länge. Jag kan TV komma tillbaka nu då? 1.50 och en kvar. Ja, svaret på den frågan är ja. Det är så många gånger som de har gjort det nu, så kan man inte svara nej, utan svar på den frågan är ja, det kan de. Varberg är just nu mästare. Jag väntar underläge på 18 sekunder. Kammeren, när tar man målvakten då i TV? När sticker Ramsin? För han måste dra snart, 1.40 kvar. Ja, kommer upp på. Ramsin tittar på Jägerlund. Nu sticker han. Spel 6 mot 5. Huvud inne. Tar man in Rappen som kommer att ställa sig framför målvakten Sjögren. Lyftningen kommer där svag ifrån huvud inne. Titta här, det schabblas. Hagberg. Och Ramsin är alltså borta. Varberg kan göra mål i tomkasse. Mycket bra gjort där utav kameran. Oj, oj, vilka lägen. Huvud inne. Valdén, bra spelat. Huvud inne sen. Och det är mål igen. Här då, vilka chanser för Täby, 1.07 kvar! Ja, det är långt kvar! Och nu kommer timeouten. Timeout Täby. Och vilka lägen för Varberg att göra mål i öppen kasse! Ja, jag är nästan säker på att vi får se flera mål. Och här har vi alltså ingen mikrofon på Magnus Jäderlund. Vad finns det egentligen att säga? Vad är spelarna mottagliga för i det här utsatta läget? Nej, men självklart så kommer man att, tror jag, lägga in Rappel på mål här nu. Och sen så de spelskickligaste spelarna. Måven lär ju till spela, gjort 2 mål i den här matchen. Ricky Huger in och såklart. Sen handlar det ju bara om att få runt bollen snabbt och sen in med den på mål och jobba på returen. Täby som verkligen har gjort detta slutspelet till... Ja, pricken över dit. Kan laget komma tillbaka? Det har du svarat ja på. Återstår att se, 1.07 kvar. Men vilken vändning av Varberg. Ja, det är makalöst. Återigen, makalösa matcher. Publiksiffran idag 14.344. Det är ni. Då är vi igång. Huvudrinnen. Sundbom. Minuten kvar. Hagberg. Svårt spelat. Notén. Hyvärinen. Hagberg. Hagberg igen.
Ja, det är bra spelat mot Tinsson. Titta här, titta här. Det kan bli målet. Bekasse, vi spelar in. Holmer 5-3. Tjuven och gubben i lådan. Ja, det är otroligt. Men ja, jag vågar faktiskt inte säga att det här är kört ännu. 44 sekunder kvar. Två målar upp för Varberg. Och värre saker har hänt verkligen i detta slutspel. Tro mig. Här har man ju i och för sig ingenting att förlora i TV. Man väljer att ha Ramsin i målet. Vinner teckningen, nu sticker han. Kameran. Prova skott. Returen då. Edlund, Hagberg. 30 sekunder kvar. Man måste göra ett reduceringsmål snart. Det finns ett läge där för Notén. Får en knuff där i ryggen utav Larsson. Huvar in den sen. Väntar, väntar. Spelar bra. Men det fanns ingen framför kassen. Kammerer, Hagberg. Bollen via Varbergs spelare. Var vi kvar 20 sekunder. Huvar in den då. Bra spelat till Hagberg. Nu måste det bli mål. Edlund. Hagberg, bollen via ytterligare en Varbergsspelare. Det är 11 sekunder kvar och Varberg kommer att bli ett mästarlag igen. Han har vunnit två gånger tidigare. Hagberg då, Sjögren räddar matchhjälten. Och Svensson undan med bollen. Man tog guld 98, man tog guld 05 och man tog guld 07. Varberg är bäst i Sverige. Kämpat på. Och vi lyckas få in ett par mål här ute. Det är helt underbart alltså. Och det är du som gör dem. Hur känns det? Ja, det är underbart. Och tanken på hur dålig jag var innan i matchen så var det fan min skyldighet att bidra idag också. Hur skönt är det med ett SM-guld nu? Nej. Det går inte att beskriva. Men halva Varberg är här och stöttar oss idag. Nej, det är helt otroligt. Hur kommer torandet fortsätta? Ja, jag orkar bäst tänka så långt. Men det kommer en bra fest ikväll, det kan jag garantera. Stort grattis. Tack så mycket.